Hallå, god lunch. Klockan är alldeles strax ett. Jag har ätit lunch så jag satt i halsen. Inget allvarligt, det var bara att det chillade till så att jag hostade så att jag nästan fick upp min lunch. Så det var lite så, det är ju reaktion ju naturligtvis. Så det fastnade inte så att jag inte fick luft. Det var bara att det chillade till i halsen på mig. Men det gör att man tappar rösten lite. Och kan jag inte prata på en liten stund, får man då prata så chillar det i stämbanden helt enkelt. Jag har inte vaknat nu. Då hade jag inte ätit det här. Jag var uppe 7. 6:50 var jag uppe. Så, det får se ut så. Jag har tagit fram en banan till mellanmål. Jag ska ner, var det 2 minuter i 2. Och starta, ta upp lite grejer förhoppningsvis. Jag ska kolla hur tårt det är. Låt som att jag är förkyld, men det är jag inte. Jag tar på mig den, det gör vi. Oh my god, jag tänkte sätta mig och läsa faktiskt. Fick ju inte läsa någonting igår. Gud vad rörig jag är. Tillbaka igen. Tårkrummet. Mobilen ringer 2 minuter i 2. Och då ska jag egentligen fika. För att få det runt liksom med de här 2 timmarna emellan. Och jag mår ju så mycket bättre när jag äter så här stadigt. Jag var färdig äten 8. Sen skulle jag äta 10. Nu klockan 12. Och är klockan 2 igen. Runt. Men i och med att det krockar med tvätten som du brukar göra, så får jag ta det efter. Och jag tänkte bara ta en banan för att kunna börja laga maten. Antingen 4:15 eller 4. Så jag äter tidigare. Jag tycker att det är jäkla skönt. Förlåt, jag har sallad med den tänderna. när jag sen igår. Söndag till måndag. Skitbra natt. 4 timmars djupsömn. Jag är så stolt. Jag tänker så här att jag skulle kunna fixa till med kuddarna så återkommer jag. Så. harklade det första jag gör. Så, ja. Ja, natten, ja. Det var skitbra natt måndag till söndag. Fast jag somnade klockan 1. Ska vi se här. Så. Kan du bli kvar där? Absolut, alltså det var riktigt nice. Absolut. Sen igår till idag var katastrof. Jag fick inte ens en timme djupsömn. Jag har sovit tycker jag, men jag har inte sovit. Inte enligt klockan i alla fall. Men jag har vilat nu emellan tvättarna. Jag tänkte liksom, om det är så att jag måste lägga mig ner så måste jag. Men jag tänkte jag försöker hålla mig vaken nu. I alla fall till klockan 2. När jag ska ner om och fixa med tvätten igen. Ta upp lite. Och sätta igång en ny. Nya. 2 timmar och 50 minuter. Så att det är så jävla frustrerande. Om jag sätter den på 3 timmar jämnt. Så är den avstängd när jag kommer ner. Så den är inte på 3 timmar. Så jag vet inte. Jag vill liksom inte ha den avstängd heller när jag kommer ner. Så jag vet inte exakt när jag kan. Och sen de här minuterna. Jag kommer aldrig ihåg dem heller. Jag kommer ihåg liksom 2:50. 2 timmar och 50 minuter. Det kommer jag ihåg. Men inte liksom. Inte 53 eller 54. Ingenting sånt. Men. Igår skulle jag ju läsa, sa jag där. På jobb. Men jag blev avbruten vid 3:30. Ungefär. Och jag hade ju ställt klockan på 4:15. Så jag skulle ju läsa knappt 20 minuter. Men jag måste sätta i. Jag försöker börja läsa. Men det är för mycket ljud där ute. Och dörren var inte stängd för vi kan inte stänga dörren. Jag orkar inte mova mig heller för att det var bara så pass lite kort tid. Så jag skyller mig själv lite. Och sen tänkte jag sätter i mina proppar. Mina hörlurar.
De synkar ju dock till min telefon, men whatever. Jag hinner sätta i dem och mecka lite med dem, så de stänger ut. De stänger inte ut ljud helt och hållet, där är ju alltid något mummel. Men det blev i alla fall bättre när jag fick jordning där. Och tar min bok, hinner läsa knappt en och en halv sida och så kommer det in personal. Man kan, jag kan inte ignorera det. I och med att jag hade blivit livrädd om jag suttit ryggen emot. Och sen... Nu gör jag inte det på grund av situation. Nu har jag liksom dörren så jag ser den när det kommer in folk. Oavsett om den är stängd eller inte. Och nu var den ju inte stängd. Den var ju liksom tillknuffad. Då kommer in personal. Och säger den personalen. Är du på väg hem nu eller? 3:30 liksom. Och vi slutar egentligen 4. Så det är verkligen till personal till personal. Vissa... Alltså all personal är flexibla, gud vad det är, så att säga, till oss deltagare, för att nu får vi inte vara där med snuva och så här. Så alltså, innan var det ju så, du får jättegärna vara hos oss, men du får inte ha feber. Och då kunde man ju vara småkrasslig och lite så. Någon kom ju där med världens hosta och jag vet inte vad. Och sen... Men nu är det ju liksom tabu, helt och hållet. Det minsta lilla du känner dig småkrasslig, stanna hemma. Oavsett med eller utan feber när det gäller daglig verksamhet. Sen är det ju lite till daglig verksamhet också. Men här är det så i alla fall. Vad skulle jag komma fram till? Att vi fick sluta tidigare. Och att personalen är väldigt så. När det gäller att den här personalen är väldigt skön. För att det är någon halvtimme. Sen går jag ju och byter om. Det tar minst 10 minuter och en kvart för mig. Och inte bara byta om. Alltså jag byter inte kläder eller någonting sånt. Jag ska ta på mig jacka. Jag ska packa ner i ryggsäcken. Jag ska ta på mig jackan. Alltså det är så jävla mäckigt. Och jag är ju så jävla omständig också. Så istället för att göra det lätt för mig. Så kan jag inte. För det klickar inte med min hjärna. Med mitt handikapp att. Gör så här så går det snabbare. Istället för att göra det här så tar det ju 5 minuter längre tid. Så liksom. Jag försöker, men det vill inte klicka här. Det är rätt skönt att kunna skylla på någonting nu. Jag brukar aldrig skylla på mitt handikapp. För att handikappet är inte jag. Eller vad säger jag? Jo. Jag har ju presenterat mig som ett handikapp. Jag presenterar mig som en person med ett handikapp. Så att handikappet är inte jag i helhet. Gud vad invecklat det blev. Jag känner det lite så. Men i alla fall. Jag vet inte om ni fattar vad jag ville komma fram till. Men vi fick sluta tidigare. Jag hann inte läsa min bok. Så. Alltså nu, vad blev klockan? 12:56, så 12:55. Alltså det kommer inte hända något mer. Jag kommer äta kassler till middag idag. Alltså liksom. Nej, det kommer inte hända så mycket. Jag vet inte om det blir att skriva dagbok idag eller om jag skriver dagbok imorgon. Det är lite så att det är skönt att göra det idag. För då kommer jag ihåg. Jag är rädd att jag ska glömma det till imorgon. Alltså jag har inte känt. Någon. Alltså liksom. Jag var trött. För att jag inte hade sovit ut. Absolut. Det är väl sin sak. Men.
bara vara medgiltig, eller vad heter det? Alltså man är bara liksom, det känns som att man har inga känslor, man är bara med, liksom man är bara som en rak linje. Jag är inte glad, jag är inte ledsen, jag har inte, känner inte mig sjuk i mitt psykiska tillstånd, jag har ingen panikångest, alltså liksom, jag var liksom bara som ett streck liksom. Det var en konstig känsla, för att ibland kan man ju ändå känna liksom att fan vad jag mår konstigt, alltså har en klump i magen eller alltså så. Eller gud vad glad jag känner mig idag. Idag blir det en jättebra dag. Och lite så. Så att. Nej, ingenting sånt alls. Det är lite tråkigt. By the way. Nu har jag pratat i 8 minuter. Jag vet inte om jag. Om ni vill lyssna på det här. Men i alla fall. Tack för att du har tittat. Och att du vill följa med mig i mitt tråkiga liv. Jag kommer nog aldrig kunna sluta med YouTube. Men det är ju bara det här. Det händer liksom. Varenda tisdag. Från och med nu. Om det är ledigt och i tvättstugan. Så kommer jag att tvätta. I och med att jag ändå har min lediga dag. Ibland så tvättar jag fortare. Ibland så drar det ut på tiden som idag till exempel. Och lite så. Oh my god, sluta, alltså, jag pratar inte om någonting oavsett nu, jag bara liksom bara, ungefär, håll käften. Nej men alltså, det kommer bli så här nu, och det kommer bli väldigt mycket information genom jobb, alltså hur det kommer, om det händer någonting där eller, alltså lite så, överlag, by the way. Alltså jag känner mig så pisstråkig. Alltså seriöst. Och ändå så vill jag filma. Jag säger så här. Jag kan inte säga godnatt och sova gott. Klockan var 1. Men vi ses imorgon. Med en ny uppdatering. Oavsett vad som händer imorgon eller inte. För att jag har en planering. Jag ska försöka genomföra den. Men jag vill inte pressa mig för mycket i heller. Men jag hoppas att det går ur vägen. Och att jag hoppas på att jag kommer i säng. Tidigare i säng ikväll. Så inte. Det blev bra med tiden igår. Men sen fick jag ju. Jag duschade aldrig igår. Jag låg med telefonen väldigt länge. Ja. Jag gjorde det fram till 1. I 1,5 timme låg jag med telefonen och tittade på den. Så det ska jag inte göra idag. Jag ska komma i säng tidigare. Runt vid 10-tiden. Är det tänkt. Senast 22:30. Och det är inte sent. 12:01. Mellan 12:01 är sent för mig. För mitt psyke orkar inte till slut. Då blir det att jag kraschar. Och jag vill inte det. Det är så jäkla onödigt. Men i alla fall. Vi ses imorgon med en ny uppdatering. Jag säger. Ha en bra dag. Så. Ses vi imorgon.